Hej hej och välkomna till Valheim. Förra avsnittet så byggde vi de här två. Vi smälte lite. Vi gjorde yxan. Gjorde vi. Jag har gjort pickaxen i efterhand. Det vi ska göra idag är bland annat en båt. Vi ska göra en kultivator så vi kan fixa en åker och så våra morotsid som vi har. Vi ska göra några bronze nails. Så, då har vi 80 bronze nails. Vi ska titta här vad vi behöver. Och sen ska vi ha 10 hide och 30 fine wood. Ska vi se. 10 deer hide. Och sen skulle vi ha 30 fine wood. Bam. Då ska vi ha till den här båten väl? Japp. Vi ska se om vi kan sova. Det kunde vi. Så där. Good morning. Det var pissväder. Nu är det fint. Vi ska ta och sätta ut båten. Får vi ta oss en tur i den sen. När vi är färdiga. Titta! Våran första båt. Visst är den fin? Yeah! Vi hade en raid här förut. Det var mindre spännande. Här har jag tänkt att bygga ett storage room. Men jag funderar på om vi ska bygga något. Vad fasen har hänt här nu? Bygga något tillfälligt land här. Vi behöver lite wood. Ska vi se. Bam, bam, bam. Och sen är de här eviga craftingbänkarna som måste stå överallt. Vad fan så vart det här nu då? Ja, skitsamma. Vi gör så där. Enkelhetens skull. Sen tar vi fram den här kultivatorn.
Och sen måste vi ju kultivera. Så vi kan så. Allting tar stamina. Vad fasen du än gör så tar det stamina. Så. Sen kan vi ta fram... vi har 21 morot seeds. Som vi hittar i Black Forest när vi har varit där och sprungit. Så vi sätter dem. De får inte sättas för nära heller så att... Så, nice. Nu... det här ser inte klokt ut. Vi får göra bättre sen. När vi fått så ben. Ska vi se om vi kan uppgradera den också. Och hur mycket vi kan uppgradera den. Vi behöver mer sånt. Undrar om jag har mer corewood. Annars så får vi uppgradera den. Jag har ingen mer. Men då får vi fixa corewood i Black Forest. Vi behöver 10 och jag har 6. Räcker ju med 3 då. Så den här bågen kan vi lägga ifrån oss. Ni ser ju Pierce 28. Den här har Pierce, ja den är fan med sämre just nu, men den går rakare, den träffar lite hårdare så att den blir riktigt nice. Och sen är han mycket snyggare. Så. Nu blir det båten. Och hopp. Den lilla båten här är ju inte jättebra. Är han inte. Sorry. Den är svårmanövrerad och lite sånt. Men den är bättre än ingen båt i början. Jag är rädd att vi inte kommer någonstans här. Faktiskt. Vad larvigt. Ja, vi har en båt i en liten pöl. Men vi skulle behöva komma ut här.
Vet ni vad, gott folk? Jag tror att vi måste flytta våran bas. Jag kommer inte ut. Och det är väl någonting jag får pyssla med då, off-cam. Men det ser ut som vi skulle kunna ha våran bas här. Bara ta och rensa upp lite grann och fixa. Då tror jag vi skulle kunna ha våran bas här. Det är ju inte så märkvärdigt. Så där, då var vi hemma. Nu är jag för tung. Men jag tänkte vi skulle uppgradera pilbågen. Nu när vi kan. Till max level vad jag kan göra just nu. Hammaren kan vi uppgradera också. Det är nice. Så. Ska vi lägga ifrån oss lite prylar här. Prylar. Och sen kommer jag att försöka hitta ett annat ställe och slå upp ett nytt hus helt enkelt. Kommer jag göra till nästa gång vi ses. För det här vart ju bara fail. Vi byggde båt och kom inte ut. Det var inte så jävla spännande kanske. Oj, nu svor jag. Det var inte meningen. Sorry. Så får vi se vad vi gör i nästa avsnitt. Vi kanske bygger. Jag vet inte riktigt. Men allt det här ska flyttas nu innan det blir mer att flytta än vad det redan är. Så jag kommer slå sönder min båt, min crafting station. Sen kommer jag gå åt det hållet, bygga upp båten igen, leta reda på ett nytt ställe. Sen sätter vi upp en portal med hjälp av... de här. För du behöver bara två stycken circling core för att bygga en portal. Så vi lättare kan flytta grejerna emellan. Vi kommer kunna flytta allt utom koppan och tinnet. Men det kan jag flytta med båten. Det är bara gå hit upp och sen får jag väl gå ner till båten med allt sånt. Så det var allt för idag. Glöm inte att gå in och gilla, kommentera och prenumerera så hörs vi i nästa avsnitt. Hej då, hej då.